mamma jobbade. Jag skrev till Cherry. Den delvis föll också. Såg ni brasan igår? Nej, så fyrkeri är så. Men det slog väl nu. Det är smart att göra det. Om man använder via.
scoutar för det. Det där är lilla bubbe. Jag vet inte. Vad gör du där? Du får inte, va? Du får vara här. Jag kommer, det blir ersättning. Det är tre mål, George. Var det dina frågor? Jag är nöjd då. Kolla, det är de här som. Det är där bror. Jag har grejer att prata sen. Jag har vi ska prata sen. Kom inte, kom. Släck dig redan här. Ja, främst inte vi var. Mina kammar. Kammar. Mina bror. Jag ber dig, Simon. Släng in honom när de har fall. Kom, hälsa, hälsa bror. Kom, hälsa. Du låter efter, kom. Du bestämmer. Vilket? Spela bara en mobiltelefon och kanske bara ta bort det mot en eller bara långt såhär. Ari, valla så här. Valla så här. Du har hämtat din bror till min salong här. För min bror har gått till er. Min bror har gått till er. Han kommer. Han kommer. Jag vill ha värsta höjden. Jag kunde kolla på din hemsida och jag vill höra. الحمد لله مع لا مع حبيبي لما عملت في العالم كيفو ابو علو انا بس والله هذا ابو علو ما سمعت
spelar du nu? Grabbar, kan du ta Emilis? Gå hela vägen, kom igen, du fixar det här! Kom igen nu grabbar! Gå upp med laget!
Arman, det är väl mycket bra. Ja, vad sa du? Bra överflykt. Vi var vunna, Gå Fredrik! Gå Fredrik! Bra! Vi går ner! Vi går ner!
Thank you.
kanten. Kom här grabbar! Hela vägen! Bra!
Vivo, gå, Vivo! Kom igen, grabbar! Tappa lager! Visa! Det håller inte. Jag är din, jag ska säga kom.
Höger prata, höger prata. Arman bro. Gå långt, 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 långt. Hej, du. Filip, Filip, Filip. Kom igen, kom igen. Ja, men så går. Men gas på nu. Imer, in, in, in i boxen. Kom igen, kom igen. Ja, jag går med dem. Så vi. Så han har sitt nya läkare.
Upp med lagen! Bästa jobbet, ta pappen, bästa.
Vadan har du det då? Kan vadan? Jalla kom. Kom hafta kom. Hon promenade lätt. Hon promenade. Här, gitt det hos han. Och kuraka i mina rakam. Tjena mannen. Alla, varför kommer inte? Hey, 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 hey. Hallå! Hej, hey, hey. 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 Hey, hey.
Jag tror att det blir nog något mål. Som börjar luckla upp försvaren. Vi vinner andra boll! Thank you.
sikta. Du är också inte rejäl. Samma sak. Vad du försvarar sig, du är också inte rejäl. Jag är 54, vad har du på? Jag vet inte.
ها برو Go!
Let's go!
حالا وش دیتا خواری نه چی؟ Come here! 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 Come
Ciao, ciao.
Lobster. What do you want? Yo, John Stone.